nej! Kolla! Den här handen blev väldigt mycket mörkare än den andra. Fuck. Jag vet inte hur bra det syns på kameran. Men i verkligheten syns det jättemycket. Jag får typ försöka tvätta den här handen lite mer. Jag la ju brun utan sol i går kväll. Men utöver händerna så tror jag faktiskt att det blev ganska jämnt och bra ändå på resten av kroppen. Min plan nu under förmiddagen, det är att jag ska försöka virka en massa. Gud, jag är så torr. Jag smörjde inte in mig ordentligt igår eftersom jag la brun utan solen. Så jag tog bara en väldigt lätt kräm och så här smörjde in väldigt torra ställen som typ här och mina knän och typ runt fötterna och även mina händer och mitt ansikte, så att brun utan solen liksom inte ska bli jätteojämn, för att den fäster ju på torra partier mer. Och sen så la jag ju på brun utan solen och ingenting mer, så jag är liksom jättetorr. Jag behöver verkligen smörja in mig idag. Men jag tänker att huden får så här bada i lite hudvård under förmiddagen när jag virkar. Och sen så tänker jag att jag ska fixa mig lite efter det. Jag och Sebbe ska på en liten date idag. Jag tänkte jag ska sminka mig lite i alla fall. Och ja, ta på mig lite ordentliga kläder. Så här för några år sedan så körde vi så här att vi typ varje vecka så här gjorde någonting tillsammans. Då vi så här, ja men typ ena veckan planerade jag lite, andra veckan planerade Sebbe lite. Och sen så typ slutar vi med det för, ja. Vi har inte haft tid och det bara liksom rann ut i sanden. Men vi har pratat lite om att vi ska bli bättre på att så här, vi höll på att säga att umgås med varandra. Det var inte det jag skulle säga, för vi umgås med varandra varenda jävla dag. Men att så här göra någon aktivitet tillsammans som där ändå är så här lite tanke bakom, men som vi ändå så här behöver planera någonting lite bakom det. Behöver inte vara världens grej, men någonting lite utöver det vanliga. Jag tycker alltid det är så himla mycket lättare att så här hitta på saker under våren och sommaren, för då finns det så himla mycket man kan göra. För då kan man bara så här typ, ja men ta en promenad och så här ha med typ kaffe i en termos och sitta på en bänk, och så är det liksom en trevlig grej att göra. Men åh, nu kommer vinterhataren fram igen. Men alltså, man kan för ärligt göra det på vintern. Jag är så bitter efter varenda jävla vinter. Jag är så trött på vinter. Men ja, det är ju lättare att hitta på saker. Och särskilt så här saker som inte kostar hundratals kronor att göra. För det kanske man inte har lust eller förmåga till att göra varenda vecka. Så det är enklare att vara lite mer kreativ den här tiden på året. Dock har det typ vänt. Alltså det var så här varmt. Jag bara, åh, nu kommer värmen liksom. Var jättetaggad och redo. Och så bara det vände och blev jättekallt igen. För nu är det jättekallt och varit i flera dagar. Men förhoppningsvis vänder det i maj. Ni ska få se hur långt jag har kommit nu. Nu är det inte mycket kvar på den här koftan, ska jag säga. Jag ska bara lägga ut den så att ni lättare kan se helheten här. Ah, nej! Katten! Det här var tydligen jättespännande, för nu skulle alla vara med. Hej. Jag behöver bara tänka om lite här på ovansidan. Men det går att fixa. Men där är ryggen, två armar, en framsida. Men jag kom på nu att jag skulle inte ha gjort alltså den halva den. För det kommer liksom inte vara någon öppning. Men när jag ser ihop den så får jag, ja. Jag löser det på något sätt. Det där skulle jag tänkt på innan. Tack Selma. Tack. Måste du ta sönder den innan jag ens har hunnit sätta ihop den? Brrrr! Buse. Fan! Jag tror att jag har fuckat upp.
framsidan totalt. Kuken. Bajs. Ja. Så går det när man improviserar och ja, det är första gången man virkar en kofta någonsin och gör det helt på frihand. Ja, jag får se hur jag löser det. Något kommer jag kunna komma på, tror jag. Jag stod här och tittade ut genom fönstret bara för jag inte hade något bättre för mig. Och så sa jag vår bil. Vad gör Sebbe här? Vad gör Sebbe här? Jag trodde faktiskt att han skulle jobba hemifrån idag för att han var uppe väldigt sent igår och spelade. Jag har ingen aning om när han gick och la sig för jag hade somnat. Så jag trodde att han skulle inte orka ta sig till jobbet så tidigt. Men han var uppe och körde till jobbet. Och jag var pigg och glad innan honom till och med. För att jag hade ändå somnat ganska tidigt igår. Nej, jag tittade ut för några stod på mina nudlar så... Du lät jättar i sms'et. Ja, nej. Bara, varför kommer du? Så var jag så bilen, jag bara, what the fuck is that? Ja. Hej. Nej, men ingen annan var på kontoret så tänkte du att jobba också. Mm. Jag sa i förra vloggen när jag höll på med brun utan solen och skulle applicera den att jag sa att jag har ett minne av att jag inte tycker om den här brun utan solen. Och det är Ida Weiss brun utan solen som jag har använt. Men jag kommer inte riktigt ihåg så här till 100% varför. Men nu dagen efter så har minnet kommit tillbaka. Och jag vet precis varför jag inte tyckte om den här brun utan solen. Alltså jag hatar färgen på den. Den är alltså orange. Och det är inte en nyans som klär mig särskilt bra tycker jag. Sen naturligt så har jag ju liksom en hudton som är mer så här olivfärgad. Väldigt gul. Om jag liksom så här skulle bli solbränd så är det här absolut inte färgen jag skulle få. Jag blir liksom inte orange. Så jag tycker att det ser väldigt onaturligt och alltså väldigt dumt ut på mig. Och sen så fäster den heller inte överallt. Alltså mina ben är kritvita. Och nu när jag såg det så kommer jag ihåg att det var exakt det problemet jag hade när jag använde den i somras. För jag köpte den till när vi skulle gifta oss. Och alltså jag fick ju ta brun utan sol på benen hur många gånger som helst. Och det funkade ännu inte. Och sen fick jag använda en annan och försöka jämna ut den. Så nej, jag är inget fan av den här. Men den är snart slut. Jag tror nu jag har typ så en eller två användningar kvar av den. Sen så, ja, kommer jag inte köpa den igen. Jag föredrar en brun utan sol som är lite mer åt det gröna hållet. Sebbe, prata med Selma! Det är även jättesvårt att färgmatcha när jag liksom är illorange och försöker lägga på en bas. Men den här hjälpte faktiskt mycket, Elves Halo Glow, i vilken färg, Shade 5. För den är väldigt såhär orangeaktig för att få till såhär Trump-nyansen på ansiktet. Vi ska ju på bio och för en gångs skull så är det en film som jag faktiskt också vill se. Jag är ändå taggad på att se den. Filmen heter Civil War. Alltså det är sådana här filmer jag gillar. Som handlar om att allting har gått åt helvete typ. Och så här överlevnadsgrejs. Det är min favoritkategori på filmer och serier. Så det ska faktiskt bli kul och jag hoppas att den är bra. Jag sitter fortfarande och grubblar över vad jag ska välja för snacks. För ni vet, det är den enda anledningen till att jag hänger med Sebbe på bio, och det är för att han köper snacks till mig. Mutar mig. Jag vet inte om jag ska ta bacon chips med sour cream and onion smak eller om jag bara ska ta vanliga popcorn. Beslutsångest över det. Det lutar, alltså jag vet inte. Popcorn är ju alltid gott, men alltså det är också jävligt gott med såna bacon chips. Det känns så ovant att använda så här mycket bronzer, men jag måste försöka matcha ihop mitt huvud med resten av kroppen här. Jag gjorde en lite så här varmare ögonsminkning för att matcha min orange hud. Här är dagens outfit.
så här bekvämt och härligt för att sitta på biosalongen. Vad var det för, det var vanliga salong? Eller det var, nej, Isons, för jag fick pröjsa lite till. Det var vanliga stolar, va? Ja. Jag tror bara det är ljudet och bilden som var. Okay. När börjar bion? 18.10. Ja. Så det var 18.10, det var typ 14 någonting. För tidigt. Det var 18.10 och sen så var det en 20 något. Ja. Och 20 blev alldeles för sent för. Men det var två vid 18, var det inte en VIP också? Jag vet inte. Men jag tyckte vi 20 var lite för sent för då kom vi hem jättesent. Och jag kom typ somna inne på bion. Nej, det var hon bara där innan 18.10 och vid 14. Ja. Varför har du pausat? För jag skulle gå och dricka. Kör för fan! Lägg väskan! Kom igen Sebastian, skynda dig! Vi är lite stressade för vi satt och såg på en YouTube-video om vad var det förhistoriska... Förhistoriska djur i Australien. Ja, så fastnade vi i den och sen Sebbe bara vi är en brämmen här Timme! Så nu ska vi köra snabbt. Och så ska vi hinna välja snackset också, men jag tror det blir en av varje. Det skulle inte bli det. Ja, men det blir nog det, för det blir svårt nu. Vilken jävla påbelysning, varför tog du rött? Jag tycker det är mysigt. Känns som man sitter och knackar på en toalett typ. Nu ska jag ge er tips på någonting som ni inte ska köpa. Och det var den här mer än. Ja, den var inte jättegod. Sockerfri passionsfrukt. Smakar jätteblaskigt. Filmen var bra. Vi båda tyckte om den. Jag tyckte den var bra gjord. Väldigt tung film. Känslosam. Alltså han ena journalisten. Jag satt hela filmen och bara kunde inte komma på var jag känner igen honom ifrån. Och det är också en av anledningarna till att jag hatar att gå på bio är för att man så här inte kan ta upp mobilen och googla, för då lyser man upp hela salongen typ. Men det verkligen klickade när jag googlade sen. Det är han som spelar Pablo Escobar i Narcos. Och jag hade aldrig listat ut det om jag inte kollade upp det. Men det var lite sjukt. Jag kände igen honom sjukt mycket, men ändå inte. Vad sa du att du gav för betyg? 8 av 10? 8 av 10 skulle jag säga. Mm. Det var en väldigt bra film. Ja, jag skulle nog också säga 8 av 10 typ. Ja. Tova tyckte den var väldigt tung. Ja. Men den var bra. Ja, men det är oftast ett tecken på att det är en bra film. Ja, man blir berörd. Ja, jag tyckte vissa grejer var lite pjantiga. Typ en del lines och ett sånt, så den här betyget och... Vadå? Vissa grejer de typ pratar med varandra var så jävla forcerat. Så att liksom typ skapa connection mellan karaktärerna och sånt. Och... Men så är ju alla filmer. Ja, men man brukar kunna göra på ett rätt fint sätt liksom. Och när hon var väldigt på sig. För typ vissa grejer är väldigt bra. Typ såhär typ när hon... När hon skulle gå och lägga sig exempelvis, så hon fick upp bilder från typ tidigare saker hon har sett och sånt. Som så format henne som person, typ det är ju bra. Mm. Och typ, jag vet inte, vissa grejer var lite passerade på. Jag tyckte typ så här krigsscenerna var bra för att, alltså det var inte så här överdrivet utan, alltså så här, det var inte massa ljudeffekter och
Det var typ mest tyst. Ja, men det var oftast så höga smällar alltså, för det blir så. Ja, men precis. Mm. Så att det var mer liksom... Men det verkar gå effekt. Ja. Och så typ när de var där i Washington så var det ju... Då var det högt. Ja. Precis som det hade varit liksom. Ja. Det bara vimlade ljud överallt och skott och... Ja. Så jag tyckte det var bra. Inte liksom så här massa... Alltså typ överdriven musik och alltså så här. Nej. För att försöka göra det mer... Nej. För att försöka de göra det känslosamt och dramatiskt. Ja. De körde musik så var bara... liksom bara för lite extra effekt. Ja. Det var liksom inte... Nej, det var på ett bra sätt liksom. Ja. Ja. Så det tyckte jag om. Ja, det var en bra film alltså. Rekommenderar. Mm. Det var så många i bion. Det tyckte jag var skönt. Så. Ja, det är ju skönt. Men... Vi ses imorgon när jag ska sminka mig. Jag har tvättat och stylat håret. Så att det hinner torka något sån här innan jag behöver sticka. Jag ska ha en hel dag borta typ. Först ska jag till... Trelleborg. Men det tar ju lite tid att åka till Trelleborg. 2 timmar. Till och med mer typ. Så jag ska vara ute i god tid. Det finns en sak som jag kom på att jag har glömt att berätta för er. Men vår flytt har blivit ändrad. Och det här är inget negativt. Utan vi ska få nycklarna. Om allt går igenom slutbesiktningen så ska vi få nycklarna. Mycket tidigare än vad vi trodde. Vilket betyder att vi kommer få se lägenheten tidigare. Och det är jag så taggad över. För jag har ju glömt bort hur det ser ut. Jag vill inget annat än att se det. Vi kommer ju även kunna börja flytta in våra grejer tidigare. Så jag kommer kunna få dit alla flyttlådorna mycket tidigare än vad jag trodde. Jag kommer heller inte behöva stressa en massa nu i förväg med att behöva redigera och sånt. För det kommer finnas tid över i typ 1,5 vecka emellan att vi får nycklarna och så här sista flyttlasset går. Så då kommer jag ha tid där att sitta och redigera. För jag har varit jättestressad för jag har så mycket att redigera och jag har inte helt tiden. Ja, så... Så det är så skönt. Det kommer också betyda att ni kommer få se så här de riktiga flyttbloggarna tidigare. Så det ska bli väldigt kul. Och sen så kommer jag också ha mer tid där i de mellandagarna där att så här städa såna här jobbiga saker. Typ städa av ugnen, städa av duschen ordentligt. Alltså ni vet sådana ställen som tar lite extra tid. Rensa avlopp. Sådana grejer. Så att det är gjort tills helgen efter vi har flyttat. För då ska mina föräldrar komma hit och hjälpa mig att flyttstöda. Alltså jag är så taggad. Jag är så taggad på att bara så stiga in och få se allting. Och jag kommer också så här ha med tid till att packa upp flyttlådorna. Till exempel lådorna till köket och så. Packa upp dem direkt, sätta in i köksskåpen. Så att man liksom inte behöver tänka på det senare. Jag hoppas att det här blev en bra färgmatchning. Jag tror det ändå. Jag dricker en ny Red Bull. Vad är detta? Kukuruba flädersmak. Det är sommar edition. Den var helt okej. Okay. Inte supergod. Så här, peach är mycket godare. Blåbär är mycket godare. Gud vad mitt hår inte blev bra idag. Det är överdrivet frissigt. Det ser så här riktigt torrt och livlöst ut också. Det här livet med lockigt hår. Ibland blir det fint och bra och ibland blir det skit. Och oftast så blir det skit när man vill att det ska bli fint. Men. Här kan ni se sminket också. Hur det blev. Inget avancerat. Smycke, mina ringar. Såna här örhängar. Det är det enda. Nästa station, Trelleborg.
Ja, eller hur? Men det var så när vi... Ja, det var någon sån här salt. Men det är typ så här när man tar den här. Då försvinner halva drinken. Sebbe hämtade mig på centralen och jag fick en milkshake. Men det har ingen smak i den. Tog yoghurt, men det smakar absolut ingenting. Alltså jag är så jävla törstig. I skallt vatten. Hej! Titta på mitt lilla flickebarn. Hej flickebarnet. Hej flickebarnet. Hej. Har du saknat mig? Har du saknat mig? Hon säger ja. Hon säger ja, det har jag. Alltså kolla här. Jag spillde rödvin. Här. På min nya klänning. Så jävla tråkigt. Jag hoppas jag får bort det. Så jag är så trött. Det ska bli så skönt. Att sova. Sova, sova, sova. Jag måste säga att jag blev väldigt förolämpad ikväll. Det var en man som frågade mig om jag hade barn. Och det har aldrig någonsin hänt mig innan. Så jag tar det som att jag ser väldigt gammal ut. Och nu mår jag väldigt dåligt. Och med det sagt så följde vi allt för vloggen. Nu ska jag gå och göra botox. Hejdå.